Hej och välkomna till Strålsäkerhetsmyndighetens webbsända radonseminarium, särskilt riktat till miljö- och hälsoskyddsinspektörer. Det här är en form av utbildning som utredarna på myndigheten har hållit på olika platser i Sverige under våren och håller på olika platser. Men eftersom vi inte har möjlighet att åka runt överallt så tänker jag att det är bra att hålla ett webbsänt seminarium. Och jag kan berätta att ni kan även titta på det här efteråt, även när streamingen är slut så att säga. Bakgrunden till att vi håller det här seminariet just nu är att vi har en ny strålskyddslag och att Strålsäkerhetsmyndigheten har tagit över tillsynsansvaret för just radon. Och när vi är klara här för dagen hoppas vi att ni har lärt er mer om radon på ett generellt plan. Att ni har lärt er mer om hälsorisker, mätmetoder och tillsyn av radon och mycket annat. Har ni frågor redan nu eller under seminariet så kan ni mejla dem till kommunikation@ssm.se. Ska vi försöka besvara dem här under seminariet. De handläggarna som ska hålla i presentationerna är Johanna Persson. Vad är det du kommer att prata om? Jag kommer att prata om den nya strålskyddslagen, strålskyddsförordningen och vår nya tillsynsvägledning. Och sen har vi Tove Sandberg Liljendahl. Vad innehåller din presentation? Jag kommer att börja och prata om hälsorisker. Och Thomas Persson? Jag kommer att prata om metodbeskrivningar för mätning av radonhalt. Okej, och sen har vi med oss vår verksjurist också, en av våra verksjurister, Marie Wallin Tideklev. Kan du först berätta, vad är en verksjurist egentligen? Alla kanske inte vet det. Ja, men framförallt så hjälper jag till med det rättsliga stödet i de här frågorna på myndigheten. Och min roll här idag blir väl eventuellt att kanske svara på någon fråga om det kommer upp några som jag kan svara på. Just det. Passa på att ställa även knepiga juridiska frågor. Och kan vi inte svara på dem just nu så kommer Marie kolla upp dem så att vi kan svara på dem efteråt. Men först så har vi Tove Sandberg Liljendahl som ska ge oss en liten introduktion om bakgrundsstrålning, hälsorisker och så vidare. Varsågod. Ja, jag ska prata lite om radon och hälsoeffekter. Och jag börjar med att berätta vad radon är. Det är ett grundämne med atomnummer 86. Den vanligaste isotopen av radon och den som man mäter har masstalet 222. Radon är gasformigt i standardtillståndet och tillhör ädelgaserna och vill alltså inte reagera kemiskt. Radon bildas när radium i jordskorpan sönderfaller och det kan komma in i hus ifrån marken. Om man använder radiumhaltigt byggnadsmaterial, blåbetong, så kan man dessutom få radon ifrån det. Radonatomen är inte stabil och sönderfaller med halveringstid ungefär 4 dagar. Och vid det här sönderfallet så utsänds ioniserande alfastrålning. Ioniserande strålning slår sönder atomer så att ioner bildas. Och det förekommer som partikelstrålning, alfa- och betastrålning och som elektromagnetisk strålning, gammastrålning och röntgenstrålning. Och när radonatomer sönderfaller så slungas alfapartiklar ut ur atomerna. Alfapartikeln består av 2 protoner och 2 neutroner. Så när radon sönderfaller bildas det andra grundämnen och radondöttrar kallas de. Det är metaller, polonium, vismut och bly. Radon och radondöttrar följer med inandningsluft till luftrör och lungor. Och radon som är en ädelgas är ju inte så benägen att reagera eller fastna i lungan, men de här radondöttrarna beter sig annorlunda. De har egenskaper som gör att de kan stanna och de kan dessutom förena sig med damm och stoft. Och det här gör att de stannar längre i lungorna och exponeringen från dem i och med att de sönderfaller ytterligare är då större än från radonet som bara lämnar lungan. Alfapartiklar har en väldigt kort räckvidd och den energin som de innehåller avges till de yttersta celllagren. Och det är framförallt då strålningen ifrån radondöttrarna som orsakar skador som sen i förlängningen kan leda till lungcancer. Och varför får man cancer av ioniserande strålning? Jo, det är så att ioniserande strålning kan medföra skador på
cellernas DNA. Till exempel så kan man få strängbrott. Och det här kan då repareras korrekt och cellen delar sig felfritt, ingen skada skedd. Det kan också vara så att den här energin är så stor och skadorna är så stora så cellen dör. Men det som också kan hända är att cellen får skador som gör att funktioner tillkommer eller bortfaller. Och en sån förmåga är till exempel den här förmågan att känna när man har vuxit så att man får kontakt med andra celler. Och när den sen delar sig, då kan det här göra att det uppstår cancerceller på längre sikt. Så de akuta effekterna av strålning, att celler dör eller hela vävnaden dör, det är ju förknippat då ofta med höga stråldoser. Och de här skadorna uppstår ofta snabbt och särskilt då i vävnader som har snabb celldelning. Och det är inte aktuellt när det gäller radon. Sena effekter som uppstår är till exempel då cancer som uppstår på grund av felreparation. Och det kan uppstå också vid låga stråldoser. Och i allmänhet så tar det lång tid innan cancer uppstår. Då pratar man om flera decennier. Och sena effekter kan då uppstå på grund av radon. Nu tänkte jag nämna lite kort om mätning av strålning. Vad är det som man mäter när man mäter radon? Jo, man mäter sönderfall per sekund. Och enheten för det becquerel kallas också aktivitetskoncentration, för det är egentligen inte koncentrationen av radon som man mäter. Om man lägger till information om hur länge man vistas i en viss halt så får man exponering. Och det är då halten i luften multiplicerat med vistelsetid och enheten för det anges i megabecquereltimmar per kubikmeter. Så finns det dos, och dos får man när man multiplicerar exponeringen med en kvalitetsfaktor som är olika beroende på vilken typ av strålning det är. Och det är dosen som beskriver den biologiska effekten, och det är ganska komplicerat att använda sig av dos när man mäter strålning. Så att i den lagstiftning som ni kommer i kontakt med så har man valt att bara använda halt och exponering. Ja, förutom att man utsätts för radon då, så får man joniserande strålning när man till exempel gör medicinska undersökningar. Vi har en hel del av en radioaktiv isotop utav kalium i kroppen, i skelettet. Vi får också i oss ifrån mat, och i tobak finns också några radioaktiva isotoper. Och om man bor i ett hus då som har förhöjd radonhalt, då kommer det att utgöra en ganska stor andel utav den totala dosen som man får genomsnittligt då. Det finns en rad olika faktorer som påverkar vad effekten blir, bland annat då luftens sammansättning, luftvägarnas storlek och form och hur mycket man anstränger sig. Så att om man anstränger sig och andas snabbare så får man ju i sig mer radon då. Och eftersom radon och dess sönderfallsprodukter har en begränsad livslängd så innebär det att ventilation kan påverka inte bara totalmängden av radon utan också den här fördelningen mellan radon och radondöttrar. Riskbedömningen av exponering för radon bygger på data från flera olika håll. Till exempel så vet man ju vilken grad människor som har exponerats yrkesmässigt och i bostäder drabbas av lungcancer. Och man har uppskattat att ungefär 500 av totalt 4000 lungcancerfall per år är relaterade till radon. 90% av de som drabbas av lungcancer är eller har varit rökare. Och det finns en samverkanseffekt mellan radon och rökning.
Sammantaget då så har olika studier och resonemang kommit fram till att radonexponering ger 16% ökning av grundrisken för att drabbas av lungcancer för varje 100 becquerel per kubikmeter. Och när tittar ni i det här diagrammet då så ser ni den gula linjen längst ner att grundrisken för att få lungcancer utan exponering, den är ju bara under 1,5%. Men den ökar ju med 16% per 100 becquerel per kubikmeter. Och samma sak gäller för, om ni tittar på den lila linjen där, som då är en rökare som röker 15-24 cigaretter per dag. Då har ju en sån person en högre grundrisk. Men att den ökar mer på grund av radonet då. Det här diagrammet visar också att det finns inte någon säker nivå, det finns inte någon tröskel som man har bedömt utifrån den kända vetenskapliga bilden då, att det finns inte någon säker nivå, utan man har tänkt sig att det här gäller också låga. Man har sett från 200 uppåt så ser man nu den här ökningen, och det här är också grunden för varför man använder optimering. I annat fall kan det vara så när det gäller kemikalier till exempel att man har en gräns och under den så betraktar man det så säkert. Men det kan man inte göra när det gäller joniserande strålning. Optimering kommer Johanna att prata mer om sen. Och det betyder ju helt enkelt att exponering för joniserande strålning ska alltid hållas så låg som det är möjligt och rimligt. Den här samverkanseffekten då mellan tobaksrökning och radon gör att risken att drabbas av lungcancer är cirka 25 gånger högre för rökare än för människor som aldrig har rökt. Och den här risken ökar med antal cigaretter per dag och den ökar med radonhalt. Och sjunker om man slutar röka. Och den här grafen illustrerar ju risken att få lungcancer av radon efter 75 år. Så att det är livstidsrisk. Finns det några andra negativa effekter än lungcancer? Kan till exempel radon och radondöttrar sprida sig till andra delar av kroppen från lungorna? Ja, det kan det, men i väldigt liten utsträckning. Radon kan lösas i blodet, men den absolut största delen utav exponeringen sker i lungan. Och det är också där man har sett effekter. Man har studerat ett antal andra sjukdomar, då, framförallt andra cancerformer. Och man har i några studier sett att det kanske fanns en skillnad. Men man har inte kunnat fastställa att det finns ett orsakssamband. Alltså att det är exponeringen som har lett till de här sjukdomarna. Finns det positiva effekter av radon? Ja, det finns ju så kallade radonspan på vissa håll i världen, och de anses ju vara hälsobefrämjande. Och där kan man bli utsatt för väldigt höga radonhalter. Det är ju i bergrum då som man vistas. Och det finns inga som helst belägg för att det skulle finnas positiva effekter av radon eller annan joniserande strålning. Längst ner här så har jag skrivit TAT, Targeted Alpha Therapy, för det är ju så att joniserande strålning dödar celler. Och då har man kommit på att man kan använda alfa-strålning i syfte att döda cancerceller. Och det här är då inte radon, utan man använder ett grundämnet astat, en isotop av astat som avger då alfa-strålning. Och det används bland annat på Sahlgrenska sjukhuset för att behandla äggstockscancer. Så, nu har ni fått en liten bakgrund vad radon är. Och ni vet att det är radondöttrarna som står för den största delen av effekter i lungan. Att det vi mäter är inte effekten utan aktivitetskoncentration eller halt. Att den effekt det blir i slutändan modifieras av ett antal faktorer. Radon och rökning samverkar. Och risken med radon är större för rökare. Tack! Tack Tove!
Tänkte på, du pratade om att rökare är extra känsliga, men finns det andra personer som också är, skulle kunna vara extra känsliga för just radongasen? Ja, det är ju då framförallt kanske om man är väldigt mycket exponerad. Men sen brukar man ju generellt sett brukar man ju alltid betrakta barn som särskilt känsliga. Och det beror på att barn har en annan, de har ett annat förhållande, de har ju lite mindre kroppsstorlek relativt sina lungor. Det kan också vara så att de andas fortare. Man har antagit att barn därför, det finns en risk att de får lite större radonmängder i sig. Men man har inte kunnat se det här på effektsidan, har man inte kunnat verifiera att det är så. Utan det är ett antagande som man gör utav försiktighetsskäl. Men pågår det fortfarande mycket forskning kring radonets hälsorisker, till exempel kopplingen till rökning? Ja, det, just nu så vet jag att de forskar bland annat på ja, alltså man tittar kanske mer molekylärt vad som händer på cellnivå. Och jag har inte någon, jag kan inte redogöra för några resultat ifrån det, men det pågår forskning. Fint, tack Tove Sandberg Liljendahl.